heter Chris Lipacz, 16 år gammal, från Karslund, skriver på FÖSK, ska träna så här långt 2 gånger i veckan. Vi har lagt upp det, så får vi se om någon månad, ta ett ytterligare snack och se hur vi kör vidare på det. Om du skulle beskriva dig själv som fotbollsspelare lite grann? Snabb, stark, stor, bra med boll, bra när jag kommer rätt vän mot en backlinje, bra avslutare och bra passningsspelare. Hur känns det nu att vara igång och träna med ÖSK då? Det känns bra, tempot är högre än vad man är van vid, men det känns bra att komma in och vänja sig lite med det. Så jag ser fram emot träningen och det är riktigt kul att få med och köra. Tränar 2 gånger i veckan med ÖSK och sen lite grann med Karslund och spelar matcher med Karslund. Hur funkar det? Ja, jag har precis kört igång nu, men det känns bra. Får liksom anpassa sig så det inte blir för mycket, så kroppen orkar och så jag orkar köra fullt hela tiden. Landslagsuttagning igen i veckan här också. Känslor kring det? Riktigt kul faktiskt att få åka till Cypern i en vecka och lira 2 landskamper och bara få lite värme i kroppen och njuta av det. Ni spelar match till helgen med Karslund. Vilka möter ni då? Vi möter KB Karlskoga hemma på Karslund Arena på lördagen, så det ska bli kul första träningsmatchen för året.